Hallå allesammans och välkomna tillbaka till Let's Play Omsi! Vi är här i... Vi är här i Kornbägars loss. Och kör 311 tillbaka mot Batkinsau. Så, skylten blinkar så jag antar att det betyder let's go! I don't want to do too risky. Okej, nu kommer den här jobbiga svängen här igen. Okej, det går bra, det går bra, det går bra, det går bra. Nice. Oj. Nu kommer den här jättelångt bak också. Ja. Kornbägars slott och parkeringsplatsen och busshållplatsen och den gamla Batkinsau 2.0 bussen. Very nice fucker bice. Nej, jag bara skojar. Very good gummisnoder kan man säga. Kommer det någon? Nej, bra. Då. 311 Vännäsbjerg, vandrarbuss och 311 mot Batkinsau. Vad ska jag köra i nästa episode? Jag har inte kört 299 så det får nog bli den i nästa. Men det är nästa episode. Naja, då är det bara att sitta och vänta här tills... men kolla. Vad bra. Vilken tur jag hade. Det blev ju inte grönt direkt, men det blev grönt snabbt i alla fall. Så! Naberg. Onion. What? Vad stod det egentligen på den där vid Kornbägars loss? Nej, det var från låning. Då stod det Naberg 2 kilometer. Det är 1 kilometer emellan i så fall. Och vi är i Naberg. Naberg, Kais Kinsawaland. Sastrof 1 kilometer, Bad Kinsaw 2 kilometer. Vandrarbussnach, Schlagkirchen. Vandrat 11 und Vandrarbussnach, Bad Kinsaw. Hallo! Hallo! Ja! Nice.
Då ska vi se. Väg. Oj, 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 oj. Hallå. Guten Tag. Einmal normal bitte. Einmal normal bitte. Danke. Danke. Einmal normal bitte. Danke. Exakt samma. Har alla gått av? Nice. Jaha, men kör! Okej. Okay. Rätt som vanligt. Sörstorf, Kaiskin så var långt. Alltså ligger typ inte Sörstorf och Vanstedt jättenära varandra. Jag ska se. Ja. Vanstedt ligger ju mer här. Det är att vägen går så kringlig krokigt så att man är nästan tillbaka i Sörstorf här igen. Här har vi Bad Kinsa och Sportgymnasium. Åh nej. Här känns det som att jag lär möta någon buss i alla fall. Jag har inte mött någon buss förutom den andra 311. Men jag menar, här går det ju flera bussar. Till exempel 301 och Vandebuss och 30S. Eller, Vandebuss går inte här inne. Och det är inte 30S heller, men ändå 301. Nu igen. Buss ist das VKL frei. Gut. Am Parks. So. Oi. No, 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 no. Nej, jag bara skojar. Jag bara skojar, det säger jag hela tiden. Vad skojar. Nej, nu får jag lägga ner lite. Nu börjar det bli lite jobbigt, va? Barstorf, en mysig liten by. I Kreis Kinsaula. Keiner rein, keiner raus.
Ja, bra. I don't know what I'm doing. Please bli grönt, men det är inte grönt. Men det är rött som vanligt. Vanstedt. Nu ser inte jag någonting. Oj. Ja, det är grönt. Vanstedt. Nu ska vi se. En som är på. Det är nog den gladaste killen. Guten Tag. Så, då. Kinsa och 1 kilometer. Hur kan det fortfarande vara 1 kilometer när det stod 1 kilometer vid Sastorf och sen 0,5 till Vanstedt? Det förstår jag inte riktigt. Men det är ju längre mellan Bad Kinsa och Vanstedt än Vanstedt och Sastorf-korsningen. Det är det ju i alla fall. Det var jag. Varför blinkar jag? Alltså jag har nästan som en automatisk reflex att varje gång det kommer typ en skarp kurva, som om det skulle varit en korsning, så blinkar jag. So stupid. Var det tåget eller en bäck som gick? Ja, det var tåget. Och där är Bauhaus. Det ser man typ på trottoarkanten är 1 millimeter och hur den bara flyger i luften. Bad Kinsau, Kreis Kinsauland. Och det är grönt, grönt. Vänta. Jag tyckte att jag såg en grej här. Kolla här! Okej, vänta. Här. Vanstedt, 1 kilometer. Sastorf, 1 kilometer. Vanstedt, 2 kilometer. Sastorf, 4 kilometer. Say what? Oops. Nu ska vi se här. Sankt Montin, 2 kilometer. Gonsi, 13 kilometer. Det måste vara det 299 går. Och Bauhaus. Det var inte så bra. Jag kollar för mycket på vägskyltarna. Oj. Platz der Freiheit.
Åh, det är så smart. Jag fattar inte egentligen varför bilar åker in här. För att det finns ju ändå ingen parkeringsplats och grejer, utan de bara åker in här och tar en omväg. Bara för skojs skull. Is nu kan vi av här. Nächste Haltestelle. Ach du Scheiße. Det var nära. Varför åker in massa bilar här? Det var onödigt. De bara tar en omväg. Bara för att det är kul. Keine rein, keine raus. Vad bra. Då kör vi direkt till Bahnhof. Eller det är Sankt Nikolaj först också. Eller nej, de tog bort den i V3. För att den är ändå så nära. På andra hållet. Jo, men de tog bort den i V3. För att i... Ja. För att i Balkins av V2, då fanns Sankt Nikolaj hållplatsen precis här. Här är det väldigt smart. Eller särskilt med... Varför ska de där stå i vägen? Det är bara för att bilar inte ska parkera där. Oj, det var inte meningen. Så man svänger tidigt så att det inte... Så! Det var det för den här episoden. Ja. Av Let's Play on C2. Så vi hörs i nästa... vad är det där? Ski Express. Vad kolla här. Jag mötte inga bussar förutom den andra trenden. Det var tråkigt. Ja. Tack för att ni har tittat och... Vad gör ni? Tack för att ni har tittat och... Hej då!